Oj. Men vi kan inte ändra nu, för nu verkar hon ju inte så brydd. Jävla tur du drog. Ta FaceTime. Vi kommer ju svett, tror du. Den här snurran. Inte. FaceTime. Nej, men så, lite då. Malin, det blev en tinke. Det blev en tinke, ja. Jag ser inte vad jag vänder på. Men jättefin vit belä, sa den. Så, kan du titta där då? Du måste klicka på kameran. Nu. Och så vänder du där. Så var jag. Mm. Malin, det blev en tinka till. Det blev en svart med stor bräs. Jag tror den blir mörkbrun om vi kollar runt munnen på den där. Ser du? Ja. Det är en mörkbrun hingst med vita strumpor. En mörkbrun hingst med vita strumpor. Ja, vem är din, Ros? Ta fram GoPro-kameran. Om jag filmar ju här med denna nu. Ja, vem är det tjejen? Tyvärr kommer den inte upp för den hela fosterhinnan runt bringan. Vad gött. Den blir nog grön. Den är ju... Den har lite sån... Ja, vad är det för någonting där? Men Indra, du får gärna slicka den ren nu. Tinky? Vill du ha fallet? Ja. Så du fattar ingenting. Nej. Varför ska jag vara där? Då vill hon inte göra det här. Ska jag gå in och putta lite? Du får bort baken den på den. Jag tror den har bakdörren kvar i henne. Det kostar det jättebra. Stå stilla, Indra. Klickar den lite där. Herregud, vad långben.
Ja, nu kom det en för lång tid åt. Är det din bebis? Och personal till sin nya satsning för att bekämpa
blivit. Jaha, ja. Hur är mamma då? Du är jättesnäll mot din mamma. Här går din rat. Jag vill att du bajsar lite. Tryck henne, Indra. Bra, Indra. Och den är där. Ska jag vakta den? Vad ska du? Är ni jobbig, Indra? Ja, börjar det bli kallt nu?
Mm. Och vi ska tvätta det in där. Ja. Ja, det är kallt. Vad är det nu, Indra? Är det en älg? Det är ingen älg där nere väl? Ja, nu börjar hon lite där. Inte i snön. Har hon gått in i staketet någon gång? Går det bra, Indra? Oh my god! Oh. Har ju koll på staketet.